Hej, välkomna till en video när jag tänkt, det är min första video på den här kanalen och jag ska säga så jag har haft flera och ska säga så men här tänker jag nog hålla så länge för nu tänker jag inte faktiskt få logga ut från någon annan sån här YouTube-pojkar och det är ju så det som är fel också och ja men det här är då den nya kanalen och efter att om den här kanalen nu misslyckas att bli utloggad så kommer jag inte fortsätta med YouTube ja, för jag orkar inte hela tiden byta kanaler och det är jäkligt jobbigt också. Så den här kommer jag nog hålla jättemycket. Men det här videon tänkte jag nu därmed kommer som bygga en på en LAN-server. Men det här tänkte jag nu bygga ett hus, ett ganska nice hus ändå. Så vi börjar väl. Eller ett hus nu bara, sånt där stort fint hus. Och då gjorde den där. Det är lite sån jag ska. Okej, det är vänta. Där är den. Så okej, då börjar vi. Och det som är dåligt med det här nu, jag kan bara filma 10 minuter med Bellicam, men jag ska försöka hinna. Nej, så det. Bam. Och det här kommer då kanske heta hur man bygger ett fint hus i Minecraft. Alltså det här är bara hur jag tycker att det är ett fint hus i Minecraft. Men det kanske blir det lättare att få se lite. Kan hända att det blir det också. Där var det klart. Och då tror jag vi gör så här. Nej, så där menar jag. Och för att vi ska väl lägga lite sprutt på det hela så borde man väl göra så att det går jättesnabbt, men jag vet inte hur jag ska redigera det på det sättet. Eller jag vet inte om man gör det, men det kan bli lite knepigt. Så, får se. Kanske gör det i andra delen sen. No. Så där har och sen plus min dator har också varit sönder här en tid nu så den kom idag hem så det var ju ganska bra. Vänta, ska du. Jag tror att det blir så högt. Ja. Jag tror jag måste logga lite högre nu. Då tar vi ett högre nu. Så där har han okej, då ska vi se. Det måste vi ha. Så där. Här kommer det väl ett fönster. Jag vet om ni har tyckt att det här blir snyggt, men ni får tycka vad ni vill. Och precis jag kommer också börja med en survival såna. Alltså Let's Play då. Sen Let's Play alltså ensam spelare och sen kommer jag också spela multiplayer. Bam. Och den här sidan har jag glömt locka. Var ska dörren komma då? Jag får komma där på den sidan.
Så det får det nu bara bli. Sådär, och sen måste ta dörren. Ja, men det gick inte det. Ut ifall också det där. Så det får se. Ut. Då får vi ta sån där och logga ner där. Vänta. Och sådär. Sådär. Okej, så det får det bli. Jag tror vi tar sånt där glas. Lägger upp där så. Okej, men nu ser huset så här färdigt ut. Och i nästa serie så spolar jag så det går lite snabbare. Så vi syns i nästa avsnitt, så hej då.